Ingen gillar dig. Du kommer dö ensam. Du är äcklig. Ditt vidriga äckel. Skaffa dig ett liv och sluta ta så jävla fula selfies. Ingen vill se ditt äckliga face. Du är en fet blond bimbo. Idiot. Det här är kanske någonting man inte ser varje dag. Och ändå händer det hela tiden. Mobbning. För 20 år sedan hände det face to face. Men idag har en stor del av mobbningen förflyttats till nätet. Näthat är när någon kränker, trakasserar eller hotar en person via nätet. Det kan vara allt från att skriva elaka kommentarer till att man delar kränkande bilder. Men i Sverige har vi ju yttrandefrihet. Innebär inte det att man får tycka och skriva vad man vill? Ja, inte vad man vill. Yttrandefriheten är en möjlighet för alla människor att tycka om saker och ting. Men det finns ju vissa saker som går över gränsen för vad yttrandefriheten tillåter. Och då tar brottet vid istället. Så att vad som helst, det får man inte skriva och tycka. Kan du ge något exempel på när näthat är olagligt? Ja, men till exempel att 2 personer har sex. Och sen så filmar man det här, båda är med på det. Men så blir man ovänner sen och kanske gör slut och så är det en av de här personerna som sprider de här bilderna med kanske väldigt hemska kommentarer. Då kan det vara brottsligt. Eller att man hotar någon att göra någonting. Till exempel att om inte du betalar 500 kronor till mig så kommer jag att slå någon i din familj. Då har man ett hot här och det är ju brottsligt. Ett tredje exempel det kan vara att man sprider att någon är kriminell. Till exempel att någon slår sönder bilar, att någon klottrar på skolgården eller att någon är tjuv och stjäl saker. Det är också brottsligt att sprida sådana saker. Ja, ibland kanske en skriven kommentar kan låta hårdare än vad du tänkt dig. Men det är det som är problemet. När du pratar med någon så kan du genom miner, röstläge och gester se om personen skämtar eller säger något ironiskt. I skriven text kan ironi och skämt misstolkas, då det inte alltid går att läsa in nyanser i skrivna ord. Men om man får näthat, vad kan man egentligen göra? Och när ska man polisanmäla näthat? Ja, jag tycker det är viktigt att man anmäler så tidigt som möjligt. Så känner man att man har råkat ut för någonting som klart går över gränsen och det handlar om sin egen gräns, vad man känner och tycker själv, då är det bättre att polisanmäla det så tidigt som möjligt. Vad ska man tänka på om man vill anmäla näthat? Ja, mycket när det gäller en polisanmälan och en brottsutredning handlar om bevisvärdering. Och då gäller det att inte vara för snabb med att kanske radera saker eller slänga saker. Utan tvärtom, det är viktigt att man, trots att det kanske känns jobbigt, sparar saker. Som till exempel sms eller mejlkonversationer, skärmdumpar på det som har uttryckts och så vidare. Sen kan det vara väldigt skönt att ha en person som man känner förtroende för nära sig. Och det kan egentligen vara vem som helst. Det kan vara en fritidsledare eller någon inom kanske någon idrott man håller på med eller annan fritidsaktivitet som kan hjälpa och stötta lite grann. Så vad kan vara bra att komma ihåg gällande näthat? Näthat är alltid elakt, men ofta också olagligt. Och fastän du kommenterar anonymt så går det att spåra. Du lämnar alltid digitala fotspår efter dig. Näthat är när någon kränker, trakasserar eller hotar dig via nätet. Om du drabbas av näthat, prata med en vän, en kurator, lärare eller någon du litar på. Och ta en skärmdump och skriv ner all info du har om näthatet och polisanmäl det. Och om du är osäker på om det näthatet är olagligt eller inte så går det alltid att ringa polisen eller till exempel BRIS och rådfråga om vad du ska göra. En elak kommentar kan kännas lika mycket som om du fysiskt hade slagit personen. Så skriv aldrig sånt som du inte hade kunnat säga till någon face to face.